massa människor. Vet ni, jag vet. Det är någon som fyller år idag. Det är därför det är så mycket folk. Det är någon som fyller år som fyller 10 år. Svenska kyrkan i Florida fyller 10 år. Och jag får vara med. Det är väl häftigt. Det är jättestort. Och ni får vara med. Och... Här är en prinsessa. En liten. Det är faktiskt så att inte...